Här går starten till STMs extremspår, den blåa slingan. Värre backarna, och det finns en genväg neråt höger. Då kan man köra runt det och så upp på toppen. Backen är också rätt svår, men efter den blåa bilen där så kan man runda den lilla knoppen där om man inte kommer upp på första försöket. Det finns också två var original upp där. Sen finns det en genväg där. Originalspåret är väldigt uppkört. Jag tar genvägen där.
Den här backen finns ju tre vägar uppe. Skrå där. Rakt fram 20 meter. Sen upp för det branta. Eller åka runt alltihopa. Backen har också flera alternativ. Man kan åka upp rätt upp vänster väldigt hårt. Eller rakt fram förbi tallen och runda. Eller åka runt så och upp. Och när du har åkt halvvägs ut så finns det tre olika spår till upp. Det finns också valmöjlighet. Antingen åka upp där. Väldigt svår för det är skrå. Eller lite lättare ta där. Vi har pilat huvudspåret för det lite lättare. Pilningen är rakt ner där. Men ofta är det väldigt blött så man kan köra upp på den här bergskammen också. Slipper man tvätta har jag.
Här var det slut, här är starten. Så går man ut på nytt varv så. Eller ut på vanliga där.